Mitt namn är Christian Seidel. Jag är 29 år nu. Jag är från Malmö. Har bott här mesta delen av mitt liv och jag spelar rullstolsbasket. Inomhus, basketplan. Christian, svart med rakat huvud och svart skägg. Svart linne, blå shorts, rullstol. Tränar med en grupp andra deltagare. Jag började när jag var 10, så att jag har spelat i 19 år på olika nivåer. Allt från nybörjarlag upp till landslag. Basketen har ju förändrat hela mitt liv. Jag gick ju från ett liv med att vara mobbad i skolan, inte sedd, känt att ingenting var rätt i mitt liv. Fram tills jag hittade basketen med gemenskap, med vänner, folk som såg ut som mig och fungerade som mig själv och som jag kunde ta lärdom av. Jag ser ju rullstolsbasket som ett sätt att vara med i en familj. Det blir att man alltid har någon på träningen eller utanför träningen. För er som inte har testat, låt det vara pirrigt, låt det vara nervöst och skräckinjagande. För att det är allt som är nytt. Men se också att det kommer ljus i slutet av tunneln och man kommer ut som en så mycket bättre person. Man lär sig så mycket mer om sig själv, om sin omgivning och man får minnen för livet. Han sätter träffsäkert bollen i basketkorgen. Paramis i vita bokstäver av Parasport Sverige. Blå bakgrund, gula prickar.